Plot. Två. Kör. 500 meter på ett Segra VF efter cirka 19,5. Diskvalificerad 11 SM Invoice, Petter Markstedt. Varvet efter cirka 21,5. Annars måste ni ju kolla med någon på ST, veterinären eller Jordbruksverket. Det är svårt att få tag på att få in i holländskan hela kvällen. Hon gör det. Ja, men då så. Då så. Ja. Då har vi kval och premiehästarna i mål och vi